Ska du mitt Biltema eller? Vad ska vi göra där? Ska se om man kan bli mätt på 1000 spänn. Där uppe. Är du i mackan eller? Ah, knappt. Ni ser där bakom, där bakom, där ligger Biltema och vi står på deras parkering här utanför. Ja, vi har ju då 1000 kronor med oss idag. Vi ska se om vi kan bli mätta på deras liksom billiga, den här kafematen de har där. Ja, och är det i Biltema, därför väljer vi att sitta ute i bilen. Mm. Och det beror inte på att vi inte får filma. Nej, så ska vi in och se helt enkelt, de har ju massa olika produkter. Tar vi med oss ett jäkla gäng ut. Ja. Och så försöker vi äta så mycket vi pallar. Och sen om vi orkar mer så går vi in och hämtar mer liksom. Vi kanske äter Biltema ur huset idag. Ja, vi ska försöka med 1000 kronor. Det hoppas jag inte att det går. Nu är det jävligt kallt här också. Hon där uppe ser glad ut i alla fall. Det betyder ju att det måste vara bra. Jag tror det. Var ska du ta den? Mer då? Ja. Nu är vi tillbaka i bilen här igen. Jag har ju kvittot här på 386 kronor. Mm. Och det Adam har köpt är en grillkorv, en bratwurst, en bamsekorv, en ost och bacon. Och så en panini som han har där. Ja. Och så har han köpt den här drycken då, en Pepsi Max. Ja, precis. Mm. Det som Anton har köpt. Ja. 3 räkmackor. En wrap grönkål. Och så har han köpt även marabostru. Och en Pepsi Max han också. Japp. Så nu är vi uppe då som sagt i 386 kronor. Mm. Så det börjar väldigt bra här. Det gör det verkligen. Alltså, vad ska du börja med då? Korv. Det kan jag verkligen. Men jag är varm. Jag gick ju på räkmackan för att de är ganska så... Det är typ det dyraste de hade där inne. Ja, det är bara att ta en av ur den här buffébrickan. Kör då, hej. Hej. Sen försöker man ju köpa olika saker hela tiden för att få variation. Det blir jävligt trött. Ja. Men det är olika korv i alla fall. Jag går på en macka till. Jag ska se, ska jag ta bamsekorven här nu kanske? Det tycker jag. Den största. Ja. Så ser den ut. Ja, ja. Trevlig. Ta sånt. Smakar en bamse. Jag tror det. Kändes han rejäl i munnen? Ja, ja. Blir du fnittrig när du tar en tugga? Nej, inte. För det heter bamsekorv och inte bamseskorv. Nej, bamsekorv. Ja, och någon där inne som jag heter Bamse och jobbar inne. Var det synd för honom? Ja. Smaka räkor. Gör det? Mm, och macka. Körv där. Nej. Nu är det dags att ta en korv här. Ska jag se vilken det blir. Jag visste det. Bratwurst. Jag tror inte på den här. Varför inte? Men grejen så är det grönkål. Här. Nu ska jag bryta av mina korvar här lite. Med min, som en kebab panini. Mm. Den här. Vitlökssås på. Kan vara helt okej. Okay. Trevlig. Mm. Bra bryt. En kebab eller? Mm. En panini. Ja. Så Ica Maxi är ner på den. Jag köpte Maxi. Såld på Biltema. Ja, slut. Den var inte så dum ändå. Lätt vet du. Den är inte bra om du vill bli med. Nej. För lite. Men det är så de misstagen vi gör här. Vi vet ju inte vad som funkar och inte funkar. Nej. Det är liksom inte bara att gå på det dyraste och tro att man köper mycket av det. För det dyraste brukar också vara störst. Mm. Så det är att hitta en trevlig balans. Mm. Nå. Så. Mm. Läs. Mm. Ta den här kurven. Mm. Ta Biltema-kurven. Va? Den här? Ja. Den är så smal så. Är det den klassiska? Han är skitliten här. Han är 5 spänn nu. 5 spänn. Men nog grillat bröd. Trevligt. Mm. Mm. Vad tror du de som går omkring här tycker? Sitter 2 män i en inne i bil. Ja, tanken. Det är väl lätt hänt för sig. Att sitter 2 män i en bil. Är det lätt hänt? Att 2 män sitter i en bil. Inne i bil. Det är där det börjar. Det börjar bli lite så här lurigt. Nu tömmer vi det här fatet. Då kan vi se här så är det liksom lite skrumpet nu. Gör du så? Gör du så kan jag inte snurra den. Så. Ja. Här är då sista korven. Och ni ser så är den lite skrumpen typ. Ja. Det är liksom den har legat och så.
Den här bilen har ju, är ju så fruktansvärt imponerad. Den har inte en enda dryckeshållare. Hon är inte fint här. Nej. Inte en enda sån. Korv. De var lite matiga, vad tror du de här kövarna? Ja, det såg jag. Det är mycket bröd, mycket, det är skit många bröd. Bröd! Korv. Vet du vad den ser ut som nu? Nu går vi in igen. Köper nytt, köper mer. Återigen Dalan, är vi på väg. Jag kör bort alla smidor här. Ja, från korven. Nu ska jag jobba på de söta grejerna. Jaha. Det är väl gott att bryta av den här korven. Var inte så söt eller? Nej. Jag ska nog ta en liten sån här. Ja, 10 kronor. Det är nätt. Det är nätt. Ja. Nu fick vi ta med brickan ut här för personalen. Det var väldigt söt. Det var väldigt trevligt. Oj, oj, oj. Är du på språng nu? Ja. Oh, detta är då rond 2. Ska vi se vad vi har fått med här? Ska jag säga vad du har fått där? Ja, gör det snälla. Den här gången gick det på då 340 kronor. Ja. Och Anton har då beställt en 2 räkmackor igen. Det är cheesecake. Där kommer den. Det var nog hallon och vit choklad tror jag. Jaha, trevligt. Mm. Och sen har du beställt då 4 laddningar med pannkakor. Ja, men jag har lagt det på en tallrik här. Så det är alltså 8 pannkakor. Och så fick jag med lite sylt. Ja, så det var 2 pannkakor per beställning man fick. Ja, så det var inte farligt. Adam har då räkmacka. En pulled pork wrap. Det där, ja. Så ser den ut. Ja, exakt så. En liten tårta. En liten jordgubbstårta. Liten tårta, det var en liten fläck bara. Ja, liten, så utan någon har spilt att det var tallriken. Och så en Magnum Classic glass. Jag tänkte ju det att jag har ju då jobbat hårt på korven här idag. Ja, ingen korv idag. Nej. Nu menar jag. Nu, nej. Så nu tänker jag då kanske gå på den lite mer söta smaken. Ja, det gör du rätt tycker jag. Vad ska man då börja med tror du? Maten. Doppar man. Kör man doppen. Kör man doppen. Alltså. Nej, vänta, jag måste ha fukt den först. Korven eller? Nej. Räkan. Gurka. Sylt. Jag fick en hel bägare med sylt. Ja, det var inte min. Frågade jag om jag ville ha sylt och grädde. Jag tänkte, nej. Man kan på att det blir torrt utan sylten. Mm. Tror du det kommer vara måtsfritt då? Vad skulle du ta nej till syltburk? Va? Det är inga mer sådana här räkor. Jaså? Vad är dyr? Ja, ja. Jag ska ta min... Cake. Jag ska ta den här goe tårtan. Den går då? Jag tror det. Den luktar fint. Den hade jag aldrig köpt. Varför inte? Den är sämst. Den är bäst. Jävla dålig. Den är den bästa tror jag. Du vet, det är bara liten. Den är nätt 10 spänn. Jo, men du får äta 100 sådana för att köpa en tusenlapp. I dagens klipp. Adam äter 100 sådana här äckliga slemtårtor. Trevlig. Riktigt trevlig. Jag gillar inte det såhär jordgubbsslem på. Riktigt bra. Det ser du bara nu. Nej, för den är söt. Nu är det den jag bävar mig för mest. Pull pork wrapen. Där är det riktigt smak. Biltema. Biltema-dagar. Han satt här med armen utanför fönstret. Adams tid på den här kanalen har infört mycket experiment. Och jag skulle säga 99% av alla har gått helvete. Eller hur? Ja. Den är så här, den är stabbig. Fan. Ja, men din sån här grönkålsmacka såg ju fan bra ut. Jo, men det var ju bara grönsaker den. Det var skittänkligt. Ja, men jag tänkte att jag skulle jobba på proteinet idag. Men det är liksom, det är oftast en dålig idé att göra den här med spelning. Ja. Men jag tänker att jag är smart då. Men inte. Ska vi se. Det är lurig. Mås. Mm. Vårdkoni. Ja. Väldigt mycket smak. Vad smakar den? Barbecue. Sur och så den här inlagd lök. Ja, sur. Det är inte bintimmas för. Ica. Ica's fel, ja. När det räknar, man kan också Ica ju. Mm. Lätt att köra lite på Ica då. Kan man med 1000 kronor på Ica, det vet jag så. Kolla. Den är god. Uh-huh. Stabbig. Ja. Tänk dig en stabbig den här. Mm. Vet du vad det här var? Stabbig. Ja. Nu är du borta på skalken eller? Ja. Hur var skalken? Kul. Kul.
ska den bort. Så. Mm. Vi måste äta för typ 750 kronor. Typ. Bra, det är bara 25 sådana småkakor kvar. Nu fick vi ta ut de här brickorna och lita på oss. Men vi skulle faktiskt kunna fly landet nu. Med alla. Två brickor och en biltema sked. Kör. Ja. Hej Karma. Ja. Nu sitter vi båda med varsin efter. Trevlig. Den är trevlig. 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 Vad är mm. Jävla goda de här. De är goda. Magnum. Så. Nu står ju igen den här paketet. Där. Och så lägger vi den där. Första gången vi var inne så handlade vi för 386 kronor. Den andra gången vi var inne för 340 kronor. Och då ser vi att det är 726 kronor. Då tar vi minus 1000. Minus 274. Mm. Så vi har 274 kronor handlat för. Har vi gjort det? Så har vi knäckt en biltema. Då går vi segrade ur den här striden som de inte ens visste att de var med i. Nej. Om du går på korven så måste du äta 55 korv. Nej, det blir svårt tror jag. Tror du? Vet du vad det är nu? En ny koppingrunda. Nu säger du att vi har ju 275 kronor kvar att komma upp i, så vi kommer över 1000 spänn, eller? Ja. Och då har vi valt att gå på de här räkmackarna en gång till, för det är den dyraste. Känns det bra, Dan? Det är ganska mycket kvar, tjej. Ja, det är skitmycket kvar. Nu har vi nya brickor på gång. Åh nej, jordnötssmör, den här jäveln. Vill du inte ha den? Nej, men det är skitmättande. Så det som jag har på min bricka här, Anton. En stor kaffe, en jordgubbstårta, ja. En äppelkaka, en räkmacka och en 88. Mm. Och det som Anton har på sin bricka här då, du har två stycken såna här... Ben & Jerry's glassar. Två räkmackor, ja. Och så två kaffe då, vi ska dela på en sån. Men vi har varsin stor kaffe, ja. Och sen extra. Nu ska vi få ge oss här, så ska jag berätta sen vad vi är uppe i för siffra. Ja, och då ska vi då egentligen få svar på den här frågan. Kan man bli mätt på 1000 kronor på biltema? Ja. Det är det som är frågan idag. Ja. Kan man äta för 1000 kronor eller? För mätt blev jag ju. Ja, jo, precis. Nu ska jag hugga in på en sån här macka igen. Mm. Jag vet inte hur många jag äter, sån här 8 någonting. Det är skitmånga som har. Ja, vi det är när jag har ego. Oh, du är jävligt mätt nu. Jag är inte, den här mackan är inte alls sugen. Är du sugen på den? Nej. Men du kunde ju köpt 6 tårtor istället. Nu ska vi se, har du börjat nalla på brödet än? Ja, ja, ja. Jag har ätit nästan halva. Nej. Jag har gått över till vintertid nu så det börjar skymma lite. Ja, här hos Biltema då. Fan, det börjar bli mätt ändå. Oj, det var ingen glass, det är en kaka. Här ser det ut. Det här gillar inte jag allt faktiskt. Nej, vad synd. För det är två. Ska jag ta den här lilla äppelkakan? Det känns som den var ganska liksom lite för 10 spänn, så den var ganska bra tror jag. Eller? Nej. Du tror inte jag? Nej. Bort då. Nu är den här yoghurtstårtan på gång igen. Det är trevlig färg på den tycker jag. Kolla, vilken här är god färg. Gud, vilken trevlig färg den har, Adam. Ja. Vi börjar bli less. Ja. Ja, de är jävligt bra de. Ska ni äta någonting här inne på Biltema så äter ni. Och ni vill att det ska vara dyrt och inte bli mätta. Ja. Vad har vi på nu? En 88. Och Biltema Coffee. Oj. Här är den. Mm. God. Mm. God. Ja. Glass. Ja. Kaka. Nej. Men du, vad äckligt. Smakar den skit nu? Åh. Nu är mackan borta. Äcklig eller? Här är han, vet du. Jag är tjockare den här gången. Jordnöt. Den här jäveln har den ju fyllt med sjok. Jag kan knappt stå upp, tror jag. Oj då. Ja, något jävligt. Sista. Oh, hej. Så. Så, nu har vi då liksom tömt de två sista brickorna här. Och nu ska vi se vad vi har hamnat på för siffra då. Nu ska vi då... Jag mår så jävla dåligt. Jag mår så dåligt. Nu ska vi då se om man kunde äta för 1000 kronor på Biltema. Ah, vänta. Och blev man mätt?
Det är det som är frågan. Första så åt vi 386. Andra 340. Och sista nu då kostade 277 kronor. 1003 spänn. Oj! Da capo. Man kunde äta för 1000 kronor på ett Biltema. Ja, om man är två personer. Inte om man är en person och inte om man är vi, för det hade inte gått. Hade vi bara gått på den klassiska kurven så hade det inte gått så bra. Hade vi bara gått på räkmackorna hade det blivit en del också. Hade det blivit en del räkor också? Det hade inte jag ätit så många utav, för de var väldigt mastiga. Ja, det får räcka så. Vi får räcka så. Tusen tack för att ni har tittat på dagens klipp. Ja, och på måndag kommer ett nytt klipp då. Ja, och sen på fredag kommer nytt också. Och måndagen efter det då. Och sen på fredag. Och måndag. Och fredag. Måndag. Fredag. Måndag. Fredag. Måndag. Ja. Hej. Yeah.